ni, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Da, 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 da. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Bubblor. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Ja! Titta! Oj, en bubbla! Smäll den! Flopp! Oj, en bubbla till! Smäll den! Flopp! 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 De är borta! Bubblor! Flopp! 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 Men de är borta igen! Få se. Bara en gnutta till av det här. Ah. Flopp! Vi hittade bubblor! Såg du dem? Ja, jag såg dem. Vad är det för någonting? Jag gör lite bubbelsåpa. Oj, bubbelsåpa! Bubblor! Kan jag också få blåsa? Ja visst. Här. Du behöver en bubbelblåsare. Kan jag få en orange, snälla? Varsågod. Tack, tack. Kan jag få den blåa? Ja, här. Tack, Flopp. Då så. För att bli en bubbelmästare behöver man bubbelblåsa och sen blåser man precis lagom mycket. Nu ska jag blåsa en. Jag också. Flopp, det funkar inte. Nej, inte min heller. Om vi blåser ännu mer försiktigt. Bara ett litet puff. Så här. Doppa. Droppa. Och sen försiktigt. Min tur. Min också. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och nu försiktigt. Bubbla. Så där, Pando. Nu kan du det. Plopp. Du kan väl försöka igen. Okej. Doppa. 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 Droppa. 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 Och försiktigt. Bubbla. Min bubbelblåsare blåser ju inte några bubblor. Jaså. Får jag låna din? Oj, okej. Vi byter. Okej. Nu ska jag blåsa en jättestor bubblaflopp. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och försiktigt. Ja! Det fungerar fortfarande inte. Vi fortsätter att försöka. Här finns massor av bubblor som väntar på att bli gjorda. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Precis så. Och försiktigt. Blås all din luft in i bubblan. Lugnt och försiktigt, Bing. Ta inte i för mycket. Titta! Jag klarar det! Det var väl bra det, Bing. Plopp. Pando! Ja, Pando. Vad är det? Det var ju min bubbla. Jag ville smälla den själv. Jaha.
Ja, att smälla bubblorna är ju en del av nöjet. Oh. Använd din luft för att blåsa fler bubblor, Bing. Okej. Okay. Och den här gången får du inte smälla den, Pando. Okej. Okay. Doppa. Jag kan visa dig. Nej, jag kan själv. Titta! Jag gjorde massor av bubblor! Ja. Hur gjorde du det där? Jag vet inte riktigt. Jag bara viftade och då kom de ut. Du har kommit på ett eget bingsätt att göra bubblor. Bingbubblor! Plopp! Bingbubblor! Visa mig, visa mig! Okej, okay. Så här. Först får man doppa. Sen droppa och sen svoosh! Du är en bubbelmästare! Jag är en bubbelmästare! Jag också! Båda är bubbelmästare! Titta vad fint! Plopp, plopp! Plopp, plopp! Plopp! Plopp, plopp! Hej! Flopp visade oss hur man gör bubblor. Och jag kunde inte göra en. Men Flopp sa till mig att... väldigt försiktigt. Så då gjorde jag en bubbla. Men sen tog Pando... plopp! Fast det var inte elakt. Att smälla bubblor är precis lika kul. Sen kom jag på ett nytt sätt att göra bubblor. Och det gjorde vi massor! Att blåsa bubblor, det är någonting för Bing. Och nu är jag bubbelmästare!